Bilder har sammanhang. Det beror mycket på tid och plats där bilder tas eller visas. I den här korta videon ska vi titta på olika bilder av män. De levde i Afghanistan under de sista åren av 1900-talet. De är talibaner. Talibanerna är en afghansk politisk och militant rörelse med en ideologi som kombinerar element av pashtunsk nationalism och den deobandiska riktning inom islamisk fundamentalism, en religiös och antikolonialistisk rörelse från 1800-talet som grundades i brittiska Indien. Talibanerna styrde cirka 75% av Afghanistan mellan 1996 och 2001 innan de störtades genom en amerikansk invasion efter terrorattacken den 11 september på World Trade Center, som utfördes av deras allierade Al-Qaida. Talibanerna återtog Kabul i augusti 2021 efter att de utländska styrkorna lämnat landet efter 20 års väpnat uppror, och de kontrollerar nu hela landet. Deras regering har inte erkänt av något annat land och har fördömts för att inskränka mänskliga rättigheter, särskilt kvinnors rätt till arbete och utbildning. Talibanernas tolkning av islamiska regler förbjuder fotografering eller avbildning av levande varelser, människor eller dagdjur. Men när passfotografering återtillåts händer det att vissa Taliban-medlemmar i hemlighet bad om att få posera för ett mer smickrande retuscherat porträtt taget i studions backrum. Dessa bilder togs av afghanska fotografer i Kandahar i studion som Shahzadar, kungens eller shahens son, Roshan, ljus, och Nazir, fotografer. I mediebevakning av talibanerna ser vi ofta gruppbilder i rörelse, kollektiva och opersonliga gestaltningar av deras kroppar och ansikten. Genom massmediebilder lär vi känna talibanerna som en hänsynslös och fanatisk fiende till demokrati och modernitet. Men i studieporträtten möter vi män som tycks ha stigit ut ur en annan tid, och på många sätt har de det. Bilderna är handkolorerade, en teknik med över 100 år på nacken. Deras världsbild var teokratiska, hierarkiskt, patriarkal och ordnat. Men genom att sitta modell för deras porträtt bröt de mot sina egna lagar, vilket gjorde dem mer mänskliga. Om vi tittar närmare ser vi tecken på homoerotiska och nästan banala känslor. Dessa porträtt av Taliban-krigare samlades in av den amerikanske fotografen Thomas Dvorak under hans dokumentation av Taliban-regimens fall år 2002. Man tror att de flesta av dessa bilder togs i början av november 2001, men att krigarna inte hann hämta ut den eftersom de tvingades fly under den amerikanska bombningar. I dessa bilder möter vi blickar från män som ser ut att ha kommit från en förmodern värld. Hur fotograferarna har komponerat bilderna och vad de visar är rikt med mytologi och mening. Samtidigt står de i stark kontrast till den visuella stereotyp vi ofta möter i mediernas framställning av talibanerna. En bild av ociviliserad, våldsamma kvinnohatare i krig mot västvärlden. Det finns sanning i den bilden, men det är inte hela bilden. Ingen enskild bild är någonsin hela sanningen. Det är ett perspektiv. Som Carlson och Kopfeldt förklarar, att tolka en bild sker alltid i samspel med dess kontext och de koder som finns i bilden. Hur skulle vi kunna tolka bilderna från studiorna Shahzadar, Roshan och Nazir fotografer? Vi kan tänka på blicken. Vi möter deras blick i porträtten
något som är ovanligt i medierapporteringen om talibanerna. De är inte särskilt välvårdade till sin yta med långt hår och skägg. Ingen av dem bär smycken eller accessoarer, men de sminkar sig och har lagt ner tid att se ut som de gör i bilden. Känslor. Det finns tecken på känslor i dessa bilder. Några av männen håller varandra i handen. Blommor förekommer också. Relationer. Hur relaterar figurerna till varandra? Är de vänner, bröder, kamrater eller älskare? Tecken tyder på ett stark närhet. Objekt och miljö. I bilderna ser vi leksaker, blommor och bakgrunder som föreställer hem eller natur. Det är ett försök att placera krigarna i ett fredligare och mer relationsorienterade sammanhang. Förankring. Bildens kontext. Som vi har hört, de är talibankrigare som gör någonting olagligt. De tar bilder av sig själv. Avlossning. Kontexten för en ny tolkning, som Carlson och Kopfeldt förklarar. Och denotation. Man i traditionell afghanska kläder med skägg. Några bär vapen, men flera verkar vara sminkade och klädda i sin finaste plagg. Många är parad och visar omhet i sitt kroppsspråk. De håller händer eller kramas. Konnotation är ett män som älskar varandra är i bilden. På så vis är bilderna queera och kan uppfattas som kitsch. Enligt Wikipedia, naiv imitation, överdrivet excentrisk, onödiga prålig eller av banal smak. Varje bild kan tolkas. Kriterier som makt, blick och inramning kan hjälpa oss förstå hur. Hur skulle du tolka dem?